tar den platsen tillsammans med Christian Grindheim. Centralt på mittfältet. Hur gick det med benchen som fick en riktigt riktigt otäck smäll om man trampar snett här. Benchen vrider sig i plågor och tar sig för högerfoten här. Och väldigt trist för norrmannen Daniel Benchen som såg ut att trampa snett. Titta på den situationen igen. När han trampar snett i den situationen med sin högerfot. Aj, aj, aj. Det där kan vara en riktigt allvarlig skada för benchen. Det ser ut som att det kan vara en ledbandsskada. Förhoppningsvis kanske en lättare stukning, men det är ju definitivt slutspelat för benchen i den här matchen. Och då kommer man att kasta in Josef Cissai på den där positionen som det ser ut. Marcus Hansson är på väg in i matchen för Djurgården. Samtidigt som Bamsen får lämna planen på ett väldigt trist vis.